Wow! Kan du bära upp de här solglajerna? Vet inte. Kan de bära upp mig? Du pappa, kolla de här coola! Jag kommer från framtiden. Kan jag få dem? Nej, Cricket. Vi har inte råd med sånt. Vi tittar bara. Kom igen, vi kollar vad du har här borta. Alltså, varför slösar vi tid här om vi inte ska köpa någonting? Ibland kan det vara lika kul att låtsa som att äga på riktigt. Det är inte kul, det suger! Snälla, kan jag få en autograf? Visst, det går väl bra. Varsågod. Tack snälla, snälla, snälla du! Vad sjutton var det där för något? Det kanske har med det där att göra. Jag heter Maria Media och det här är nyheterna på kanal 11. Vi har just fått höra att den internationella popstjärnan Cillan Braxx har försvunnit. Cillan slog igenom i hitsingen Baby, jag kan köpa din färsa som sålde guld på bara 12 sekunder. Åh, jösses, han ser ut som en snyggare jag. Cillan såg senast på en presskonferens tidigare idag där han gjorde ett chockerande uttalande. Jag har bjudit hit dig för att berätta att jag är trött på att vara känd och få allt servera på ett fat. Jag vill bara leva ett vanligt liv. Vi sänder inte som vanligt förrän vår nationalskatt är återfunnen. Det här är ju sjukt. Herre jösses, Cillan i min butik. Snälla, behåll glasögonen du har på dig. Det är nära att Cillan Braxx använder våra varor. Förstår jag dig rätt nu? Jag får behålla de här gratis bara för att du tror att jag är Cillan Braxx. Nu när den här popstjärnekillen är ute ur bilden kan livet med pengar och kändiskap bli mitt. Stopp, stopp, stopp där, Cricket. Vård kan bli vård. Våga inte lämna din mamma utanför här. Med de här kläderna ser jag precis ut som Cillan Braxx. Och jag är din manager. Färdig! Okej, hur ser jag ut? Precis som en popstjärna. Babingo, abango. Du ropade, Cillan. Jag, Cillan Braxx, har bestämt mig för att jag vill ha de här kläderna. Jag behöver väl inte betala för dem, va? Skojar du? Det finns inte en enda affär i storstan som skulle bli Cillan Braxx betala. Ska vi se om det där stämmer? Sånt här. Titta på Disney Channel.